släppte morden till alla bomber i Afghanistan över IS katakomber. Han ville demonstrera den. Är det någon annan som vill smaka? Nej, men kalla kriget ringde och ville ha sin retorik tillbaka. I Pyongyang var det parad med vapen eller modeller. Kim ville bara säga kom nära och det smäller. Vi sitter här och ser hela västvärlden skaka. Nej, men kalla kriget ringde och ville ha sin retorik tillbaka. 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 Vi vill ha vår retorik tillbaka.